mer av lusten att lära, av motivationen, bildningshunger. Det krävs höga förväntningar, tuffa krav, men det ska också finnas ett stöd så att målen faktiskt går att nås av alla. Och därför har regeringen lagt fram ett stort reformprogram för skolan. Det omfattar mer än 8 miljarder kronor per år. Fler utbildningsplatser och lönelyft för lärare. Tidigare insatser för barn som halkat efter och ökad jämlikhet för skolorna. Det är Löfvens viktigaste prioriteringar inom skolan. Det meddelade han i sitt sommartal under söndagen. Att det här lärarlyftet, det har ju regeringen talat om ganska länge. Och beskedet idag är då att man satsar pengar de närmaste åren på att utöka antalet platser på lärar- och förskollärarutbildningarna runt om i Sverige. Exakt hur det här ska fördelas på de olika lärarutbildningarna, det kan inte regeringen svara på idag. Men det rör sig om 3600 helårsstudenter ytterligare de närmsta åren. Och det här nya då systemet ska vara fullt utbyggt 2021. Så det tar ju några år att utbilda de här nya lärarna som Stefan Löfven efterlyser. Och sen pratade han om att det ska införas läslov istället för höstlov. Vem är det som ska uppmanas eller uppmuntras att läsa på höstloven då? Ja, det där är en reform, om man nu ens ska kalla det för reform, som är lite märklig. Egentligen så byter man ju bara namn på höstlovet till läslov. Och det handlar nog mer om en... ett slag i luften skulle jag säga, för att här är det ju upp till eleverna och elevernas föräldrar att då uppmuntra barnen att läsa mer under loven, och den uppmaningen får man väl ändå säga har funnits i alla tider ifrån skolans sida. Det här är ju inget nytt, men det regeringen gör är att man helt enkelt döper om höstlovet till ett läslov, och betydelsen av det här tror jag mest att vi kommer att höra i tal från regeringens företrädare. Man kommer inte i fortsättningen att tala om höstlov, utan man kommer att tala om läslov istället. Men ytterst så handlar det ju om att det är en uppmaning helt enkelt till elevernas föräldrar att läsa mer med barnen. Och det hörde vi också Stefan Löfven säga här. Men det här är inte en reform som kostar några pengar. Och det är inte så att man lägger någon ny börda på landets lärare i samband med detta. Och det är inte heller så att eleverna kommer att få någon utbildning under de här loven. Det är inte så att man förlänger skolans tid på något sätt. Utan det är en uppmaning att läsa mer helt enkelt. Men som jag förstår det så ska ju vissa elever, i alla fall de i åttan och nian, erbjudas lovskola. Ja, och det har vi redan idag faktiskt. Men det regeringen gör nu är att man tydliggör i lagstiftningen att kommunerna är skyldiga att erbjuda en sådan skola. Och idag finns inte den skyldigheten, även om lovskolor finns på många håll runt om i landet. Och det här är ju då en åtgärd för att hjälpa de elever som har det svårast i skolan. De som är nära att få underkänt i sina slutbetyg och därmed inte kvalificera sig till gymnasieskolan.